är måndag den 16 maj. Idag varmt välkomna till Healthcare Direkt. I studion bredvid mig har jag också finans och kanske mer specifikt life science reporter Magnus Bené. Hur är läget? Jo, det är bra Martin. Hur är det med dig? Jättefint, jättefint. Ja. Du, vad ska vi snacka om idag? Ja, idag har vi ett fullspäckat program. Vi ska prata om Camurus rapport. Vi har även sett resultat från Immunicum alldeles dagsfärska. Vi kommer prata om Acarix och ja, sen har vi även en omvänd vinstvarning på agendan från i fredags, Research. Kul! Du, jag vet att vi ska börja med Camurus, för otåligt på andra sidan länken här så har du fått med dig affärsutvecklingschef. Deras IR och affärsutvecklingschef Fredrik Joabsson. Välkommen till programmet, Fredrik. Tack. Kan du lite kort beskriva Camurus för tittarna? Vad gör ni? Ja, Camurus är ett bolag som finns i Lund. Vi utvecklar läkemedel baserade på vår långtidsverkande teknologi, Fluid Crystal. Vilket innebär att man kan göra egentligen korttidsverkande läkemedel till långtidsverkande. Patienten behöver bara ta dem kanske en gång i veckan eller en gång i månaden. Och där har vi då en produkt på marknaden och flera produkter i utveckling som vi hoppas att snart kunna ta ut på marknaden nu då. Vi tänkte börja titta på det som är på marknaden, och det är ju Buvidal vid behandling av opioidberoende. Och tillväxten vid oförändrade valutakurser i det första kvartalet låg på 67%. Vad skulle du säga är drivkrafterna bakom denna tillväxt? Ja, vi har haft en stadig utveckling sedan vi började lanseringen för ett antal år sedan, och vi har ju haft fler marknader som har tillkommit efterhand. Nu har vi framförallt fått att vi ser kraftig tillväxt både på de etablerade marknaderna där vi har varit starka länge, till exempel i Norden och i Australien. Men vi ser också nu i senaste kvartalet att det växer starkt i de stora marknaderna i till exempel England, Frankrike, Spanien och även Tyskland. Så vi tror då på väldigt mycket på sikt att de kommer. Så att det är väldigt viktigt för oss och glädjande. Vi har en grafik här över olika geografier, hur försäljningen ser ut mellan de olika kvartalen. Och där kan man då se uppdelat på Europa, Nordamerika och Asien, inklusive Oceanien. Och Nordamerika där vi ser i mitten, 0,6-19, det är mycket milstolpsbetalningar där ni har samarbete med Rhythm. Och Europa har ni en stor ökning, som du säger, de här tre stora länderna. Jag noterar det här i vd-ordet, skriver i vd Fredrik Tiberg, att man ser möjlighet till ett accelererat upptag på flera viktiga marknader, såsom Storbritannien, Spanien och Frankrike, som du nämner. Vad betyder det här i relation till prognosen som ni har lagt för åren? Hur spelar de här faktorerna in? Ja, det kommer att vara viktiga bidrag för att vi ska kunna uppnå den. Och vi känner oss så trygga med prognosen som vi har gått ut. Men nu är det ännu så länge, vi har bara ett kvartal in på året. Så vi håller fast vid den prognosen vi la i vintras. Men det är klart man kan säga att det finns ju möjligheter för en uppsida där också. Så att de här marknaderna du nämnde kommer att vara viktigt bidrag för oss. När vi ser att de kommer igång på allvar. Mm. Och jag tänkte säga, sen har ni er partner Braeburn i USA, då heter det Brixadio. Och där skulle vi också få mer besked nu ganska snart, förstod jag. Ja, de fick ju så att säga en CRL som det heter i december förra året. Och jag har ju hållit på nu under första delen av året att åtgärda dem. Kvalitetsproblemen som vid tillverkning då, som det berodde på. Och där är det klart att de har lovat att komma ut med mer information inom kort här under det innevarande kvartal om hur planen framåt ser ut. Så att det är klart att efter ett bakslag så måste man ju försäkra sig om att de åtgärder de har implementerat verkligen ger resultat. Så att det är det vi väntar på.
Där kommer vi få hålla ögonen öppna. Det blir spännande att se vad de säger då. Jag tittade på intäktssidan också. Och där nämner ni i rapporten att cirka 77 miljoner kronor motsvarande drygt en tredjedel av de totala intäkterna kommer från en enskild extern kund. Hur påverkar det här bolaget? Ja, det är väl enskild. Ja, det är ju så att. Dels så har vi ju milstolpar som kommer från våra partnerskap, som den ena biten. Sen har vi också en enskild marknad som är stor för oss i försäljning, och det är Australien. Men om vi fokuserar på milstolparna så är det samarbeten till exempel med Rhythm som nu har tuffat på ganska bra. De är ju inne i fas 3 som vi har också annonserat om. Så att det ser vi ju med tillförsikt framåt deras utveckling. Nu har de inte gått ut med några tidslinjer när det ska vara klart än, men vi hoppas kunna återkomma till det så snart som möjligt. Just det här med att man förlitar sig på färre kunder, då, just här, en extern kund som står för en stor del av omsättningen. Kan det medföra att man får någon slagighet framöver under året, eller hur ser ni på sånt? Ja, jag tror att vi håller tunga rätt i bunnen här. Milstolpen är en sak, sen är det också enskild försäljning, enskild kund är också våra enskilt största marknader med Buvidal, tror jag att du syftar på det här. Så ja, det är exakt. Egentligen inte helt relaterat till milstolpar, utan det är ju framförallt vår största marknad i Australien som det syftar på där. Va? Så där har vi en stabilitet såklart. Medan, med milstolparna senare så kommer de stötvis som vi alla vet. Så att, det får man. Men än så länge har ju samarbetet med Rhythm gått väldigt bra och det finns ju fler milstolpar sig framåt i det samarbetet också framöver. Vid ett godkännande verkar ju analytikerna räkna med större milstolpsersättningar, vad jag har sett. Ja. Men för att gå vidare så tänkte jag att ni titta närmare på er sena forskningsportfölj. Ni har ju inte mindre än 3 kandidater i sen fas, så kallad fas 3. Kan du berätta hur det ser ut? Ja, jag har 2029 då, som är en långtidsverkare och tid, utvecklar vi för 3 indikationer som du nämnde. Vi har det som är längst kommet är akromegali, som är en sällsynt tillväxthormonstörning. Där vi har 2 studier pågående just nu, i slutfasen av det. Det hoppas vi kunna så att säga, skicka in en registreringsansökan under nästa år. Sen har vi startat relativt nyligen i slutet på hösten ett stort program, en stor studie i neuroendokrina tumörer som är den andra och kanske mest intressanta av de här indikationerna. Där vi går mot en så kallad superiority design där vi ska verkligen visa att vi är bättre än nuvarande behandlingar. Och det ligger lite längre fram i tiden innan vi är framme där. Och sen har vi en tredje indikation. Polycystisk leversjukdom som en annan sällsynt sjukdom där det inte idag finns någon behandling överhuvudtaget. Men där vi hoppas kunna visa att vår behandling är effektiv. Det finns mycket stöd för det i litteraturen att just behandling av somatostatinanaloger är effektiva mot polycystisk leversjukdom. Speciellt då när man kan ha en sån profil som vi kan åstadkomma en långtidsverkande frisättning med en ganska hög exponering av aktiv substans så passar väldigt bra för den indikationen. Något jag tog fasta på under rapportpresentationen var när ni presenterade en tredjepartsanalys som gäller just CAM 2029 då, och de här 3 olika indikationerna då. Då presenterades det att det fanns ett toppförsäljningsestimat inom intervallet 1,1 till 1,6 miljarder dollar. Jag tänkte höra, du har 2 sällsynta indikationer som du säger, och sen så har du neuroendokrina tumörer då. Hur stor del av potentialen har neuroendokrina tumörer av detta intervall? Ja, det är en jättebra fråga. Som jag nämnde tidigare så är det vi hoppas på allra mest framöver. Inte bara det att vi kommer ha en väldigt, väldigt stark profil där om studierna faller ut som vi hoppas. Men också att den marknaden är större redan från början. Så att man kan väl säga att åtminstone 2/3, kanske lite drygt uppåt 3/4 av den potentialen ligger inom neuroendokrina tumörer. Och idag ska man också lägga till att det är en etablerad marknad som statinanaloger just för akromegali och neuroendokrina tumörer som ligger på ungefär 3 miljarder dollar idag. Så att vi räknar med att vi ska kunna
förhoppningsvis bli standardbehandling så småningom i det här fältet. Vår tid håller på och rinna ut, så jag får tacka för att du ville vara med i programmet. Det var spännande. Tack så mycket, Magnus. Jättetrevligt att vara med. Tack. Snyggt jobbat. Ja. Det var, vad var det, tycker du? Jag försökte hänga med i det hela, men jag fintades bort lite grann när vi kom in på de olika forskningsportföljdelarna. Och den är väldigt spännande. Tumörer, bland annat svåra ord redan där. Och om du skulle lyfta någonting från den här intervjun, vad tycker du är viktigt? Ja, på Buvudalsidan är det ju framförallt den tillväxten som man har, och sen att man får ut den här även i USA då, där man har partnern Braeburn som hjälper till. Och det är ju det vi kommer få veta mer nu då under kvartalet, vad de har för tidsplan där. Viktig marknad, USA är ju viktigaste marknaden. När det gäller en väldigt liten del än så länge ju i Camurus, när vi kollade på de här intäkterna. Ja, det är ju milstolpar, så det är ju inte försäljning framförallt där då. Så vi väntar ju på Bedixade och beskedet där då innan man kommer till skott. Sen har vi ju sena forskningen då med neuroendokrina tumörer som är jättespännande, där man har startat studien. Kul. Du, jag tänker att vi ska göra det här, förvandla det ännu lite mer till finans och aktier. Kan vi plocka upp en kursgraf så kan vi kika lite på Camurus? Vad trevligt att du ställer den frågan, för det har vi sammanställt här, och det är kurser ett år tillbaka i tiden som man ser längst till vänster. Ser lite dystert ut, Magnus. Ja, till en början, och sen på slutet här så har vi en liten uppgång, och allra längst till höger så hade vi en kursuppgång på 2% när de presenterade sin rapport där på torsdagen. Men om vi håller kvar vid den här, så tycker jag det är spännande också vad analytikerna säger i förhållande till de kursnivåerna vi har här. Runt 170 kronor strakten kan man väl ändå säga. Så har du faktiskt fyra analytiker som följer dem, varav samtliga har köpt. Det är DNB som har köpt, de har en riktkurs som är högst av de här då på 275 kronor, så väsentligt över det här som vi ser på den grafen här. Sen har vi då Carnegie, de höjde ju sin riktkurs då från 220 till 229 också, de har köpt då. Det var ju ändå en ganska feg höjning, måste jag säga. 9 kronor. Ja. De hänförde till valutakursrörelser. Ja, okej. Okay. Mm. Och på nedsidan då så hade man en viss försening i en studie nu. Det blir 3 månaders försening på en av studierna nu. Och ja, det är väl ingen... Det är väl inte så mycket att orda om, 3 månader i de här sammanhangen när vi har de här beloppen då. Sen bland analytikerna så har vi ju fler då, SHB, de säger ju kortsiktigt köp, de använder ju den terminologin på kort sikt, och sen har de outperform på lång sikt. Sen har du även Nordea då, och de har köpt med riktkurs 223 kronor. Och vill man ta ut några... intressanta insikter som analytikerna... Ja, men det vill vi göra. Vad motiverar dem? Jo, Buvudal tyckte de flesta låg i linje med sina förväntningar. Men tittar man till exempel på prognosen, så trodde Nordea där att man kan få se en eventuell höjning. De ser en god sannolikhet för det, säger de. Just det, och det här var ju någonting som du nämnde i intervjun ju. Här, att de hade... sagt att det fanns en möjlighet att accelerera upptaget, men de hade inte vridit upp prognosen än. Nej. Men alternativt så accelererar man ena änden, så kanske det är lägligt att höja prognosen, tycker då Nordea. Ja, men precis. Och sen har vi då andra som säger, du har DNB då, som påtalar just det här med hur stor mycket forskning man har i bolaget. Och att tittar man på EBIT-prognosen då, som ligger från ett intervall på minus 60 till plus 10 miljoner kronor. Det är ju nära break-even. Men DNB konstaterar att hade man skalat bort all den här forskningen, vilket såklart är mycket ligger i tillväxt framåt sen... när man får det här, då skulle man kunna istället för det resultat som man har landa på kanske plus 0,4 till 0,5 miljarder kronor. Just det. Så det finns en underliggande drivkraft i bolaget i den här Buvidal-försäljningen så att säga, som DNB då vill påtala. Sen tycker jag, om man ska plocka fram något från Carnegie, så ja, jag tycker det är intressant om man räknar med en milstolpe från Braeburn, deras partner i USA, på 291 miljoner kronor i fjärde kvartalet. Och det hänger ju samman då med när man ska få godkännande och beskedet om det. För så Brickson. De räknar där med att de kommer få godkänt? Ja, precis. Och då är det ju den här milstolpen som faller ut.
Sen tidsplanen för det här, Nordea sa ju att de trodde man får se godkännandet 2023. Så är det klart, faller det in under i året eller nästa år? Ja, mycket får vi säkert veta när Braeburn presenterar sina tidslinjer andra kvartalet. Ganska håsigt från investerarkollektivet i alla fall. Jag vet ju att Camurus är en sån här som, kommer du ihåg fonden Gladiator med Max Bitteregger? Ja. Det var ju en av hans kära barn i den portföljen. Men det var det. Det gick sådär för honom i alla fall. Så att han inte drar nytta av någon. Minns jag inte fel där. Så tror jag han har någon liten post kvar. Han har skalat ner en del. Det kanske är så. Du, jag tycker vi glider iväg från Camurus. Vad är det mer som har hänt i Life Science Sverige? Då tycker jag vi tittar på dagens stora kursutdelelse. Det har forskningsbolaget Immunicum som har pratat tidigare i programmet, men nu var det förstås ett tag sedan. Det här såg jag faktiskt. Kursen gled iväg typ 20%, eller hur? Ja, ungefär i det här räddet. Och de har ju då presenterat interimsresultat från, gick ju samman med DC Prime. Mm. Och DC Prime har ju en cancervaccinkandidat som heter DCP-001 och en studie i fas 2 som heter Advance 2 där man nu har fått interimsresultat, och då tittar man ju på en blodcancerform som heter AML, akut myeloisk leukemi. Mm. Och intressanta resultat. Det är totalt 20 patienter vad jag kunde se. Man vill såklart se att de här resultaten ska mogna också, som man såg. Men marknaden värderar det positivt vad man kan se. Inga bakslag än i alla fall, utan det ser bara positivt ut i interimstudierna. Så får man se när studien är helt klar att det god säkerhet och tolerabilitet nämnde de ju då, så säkerhetsprofilen på cancervaccinkandidaten. Men man vill ju såklart att det här ska mogna först i fas 2 och sen så som det är i läkemedelsforskningskretsar, där det är fas 2 och sen ska man ha fas 3 och därefter kommer man till marknaden. Så intressanta resultat, vi vill se mer. Absolut. Du, Acarix också, minus 5% följde de här efter Q1. Vad var det som stack ut? Ja, de presenterade en rapport och det är bolaget som har teknologi för identifiering av kransartärsjukdomar. Och det här är ju ett bolag som ska vara ett tillväxtbolag. Jag haffade tag i deras finanschef strax före att han skulle gå in i årsstämman, men jag fick en fråga med Christian Lindholm där. Och vad sa du för något då? Jo, då tittade jag på den tyska marknaden där de verkar. De har ju en affärsmodell där de säljer dels system, kapitalutrustning då. Det är en engångsförsäljning. Men i affärsmodellen sen så kommer det återkommande repetitiv försäljning i form av så kallade patches. Och tittar man på hur det var så har försäljningen av patches i Tyskland fördubblats. Men tittar man på totala försäljningen i Tyskland så ligger den på en oförändrad nivå. Och så man säljer inte lika många nya system då? Nej, och då var ju min fråga, varför har inte totala försäljningen i Tyskland ökat? Man är ju trots allt ett tillväxtbolag. Mm. Och jag fick svaret att det har att göra med ersättningssystemen. Det är ju det man kallar för reimbursement då. Och han menar ju på då att de kommer behöva klicka in det här innan de ser de stora ökningarna i försäljningsvolymer i Tyskland, som han sa till mig. Så som så många gånger förr i den här sektorn, reimbursement är jätteviktigt. Och tittar man nu på den tyska marknaden då, så eftersom det inte är beviljat så är det ju främst den privata marknaden som deras vd skriver, Helena Ljungdahl Round, som nu då är målgruppen. Mm. Och det var det för Acarix, minus 5%. Ja, det tycker jag väl. Vi får väl se hur det fortsätter för dem i Tyskland. Ja. Nästa aktie som jag vet att du har förberett lite grann om, det är ju, eller har varit i alla fall, lite av en småspararfavorit. Jag kikade på Avanza här innan, såg att den var kring 16 000 ägare bara på Avanza. Det är ganska mycket för läkemedelsbolag. Oh ja. Vi snackar Swedencare. Kan du pitcha vad de gör först? Djurhälsobolaget skulle du kunna sätta som epitet. De har gjort mycket förvärv under åren och tittar man på, det var ju rapporten då
så fick du ju en stor nedgång. Det här har vi i grafen och det är ett år som vanligt här då. Och det man kan se här på slutet att det har ju gått ner en del då. På rapporten var det 13% ner faktiskt. Och då kan man undra, varför då? De hade en vinst och en omsättning som enligt bolaget var den högsta någonsin. Mm. Och då kan man ju tycka att det är ju väldigt bra. Men det var tydligen inte nog för investerarna. De har ju haft goda siffror innan. Och tittar man då lite närmare så såg man att den organiska valutajusterade tillväxten. De har ju mycket försäljning i USA efter förvärven. Och så får den en valutaeffekt på det, så då vill vi justera den. Och sen organiskt då, eftersom att de gör många förvärv, så du vill ju rensa det för det också. Den låg på 7% i kvartalet, första kvartalet. Och tittar du då på ökningstakten, hur det såg ut i fjärde kvartalet, så låg det på 10%. Så det är ju en minskning i ökningstakten som man har sett här nu. Aha, just det. Och tittar man på vad vd Håkan Lagerberg sa i rapporten, så sa han att han sa att prestationen framöver kommer att vara, citat, ännu starkare. Så vi får väl se om man får rätt, om det var det minsta kvartalet under 2022. Mm. Men det är ju så att de här bolagen som förvärvar väldigt mycket, serieförvärvarna, oavsett om det handlar om läkemedel eller om vi snackar Embracer eller vad det nu kan vara för bolag, så man... Jag tycker att blicken har ju lagts väldigt mycket mer på hur fungerar det organiska egentligen. Ja. Det är inte bara den oorganiska, alltså den förvärvade tillväxten som man kikar på. Det är klart att det är perfekt om det är fina synergier. Men synergierna ska ju också materialiseras, och då vill man se att den organiska tillväxten också tar fart så småningom. Det betyder en del som, så att säga, den, alltså på... total med förvärv då, men sen vill man även att det organiska ticka på, såklart. Ja. Vidare så har jag kladdat ner research. Ja, i fredags här innan jag skulle gå på helg så noterade jag att de kom med en omvänd vinstvarning och aktien drog iväg 32%. Strålterapibolag om något slag. Ja, underleverantör. De håller ju på med mjukvara då framförallt, så du har din strålterapisystem. Sen behöver man ju ett dosplaneringssystem för det, för om man då ska göra en cancerbehandling och en strålning då, så måste man ju styra själva systemet. Hur ska själva strålningen, hur ska strålen se ut och hur ska strålningen gå till? Och man måste göra som man gör i ett program då som kallas för dosplaneringssystem, hur behandlingen ska se ut. Och det gör man med research-produkter. Och de har även sådana här onkologi-informationssystem som man kan... Ja, man skulle kunna säga att man kan prata mellan sjukhusen. Så att om man har en patient som har en tumör, så vill man ju veta, kanske höra med en expert i något annat land som är... vad tycker han om behandlingen? Och, ja, man kan få lite second opinion. Och då har de sådana program också då. Vad var det som gjorde att de... Ja, då sa de ju då att covid-19-pandemin börjar klinga ut här nu, den börjar ebba ut. Och då får man förbättrade marknadsförutsättningar med ökad licensförsäljning, så det är väl framförallt det. Ser du någon koppling här till, jag tänker mig då att det här är en underleverantör till de som sjukhus som sysslar med då, strålbehandling. Ja. Finns det någon Elekta-koppling här? Jag menar, om Research märker att det är marknaden som ser bättre ut nu efter covid, vi kan sälja mer, förutsättningarna är bättre. Kan man sätta lika med tecken med Elekta? Kommer de då kunna sälja mer? Ja, om man tittar på kopplingen där, så är Elekta är ju... Man kan använda Elekta-system med deras dosplaneringssystem. Det är en dupolistisk marknad det här för systemen. Så du har ju dels har du amerikanska Varian Medical Systems. Och sen så har du Elekta. Och sen var det som någon analytiker sa en gång i tiden. Sen kommer det ingenting. Och sen kommer Accuray. Okej. Okay. men Research levererar till både Varian och Elekta, eller? Ja, de är en av de stora på dosplaneringssystem. Sen har ju såklart systemtillverkarna själva också sina system. Så du har ju... Varian har sina, Elekta har sina, och Research då, som underleverantör som inte har systemen, de måste ju se till att vara bättre såklart än systemtillverkarna när de gör sina dosplaneringssystem, för annars kan ju de, som man säger, bandla de stora systemtillverkarna och sälja in sina egna system med... Det låter ju som att det här skulle kunna vara en, nu glider jag vidare ganska mycket, men en uppköpskandidat i så fall för någon av dem.
om man i så fall har ett system, ett dosplaneringssystem, och både Elekta och Varian och kanske Accuray också har sina egna system. Vill man inte köpa in den som är bäst och konkurrera ut dem? Ja, det skulle kunna passa ihop. Det skulle kunna göra. Sen har de ju nu såklart sina egna system. Så ja, otänkbart skulle det väl i alla fall inte vara. Kul med lite spekulation så här också på ja, finansprogrammet. Men där har man inte sagt att det kommer bli så. Nej, verkligen inte. Du Magnus, jag vet att du har stått här i studion och spelat in ett pedagogiskt litet avsnitt. Du brukar ju avsluta de här programmen med att du svarar och förklarar. Och vi har fått frågor om patent för läkemedel, hur det fungerar. Ska vi ta och rulla klippet? Ja, det tycker jag. Det tycker jag. Kör vi. Idag ska jag förklara hur läkemedelsindustrin använder sig av patent för att skydda sina rättigheter till storsäljande läkemedel. Ett patent är en exklusiv rättighet som beviljas av myndigheter såsom amerikanska patentverket US Patent and Trademark Office eller European Patent Office EPO i Europa. Ett accepterat patent i USA eller Europa ger normalt 20 års skydd. Det innebär att ägaren till patentet under patenttiden kan skydda sig mot att andra tillverkare använder eller säljer uppfinningen utan tillstånd. För att ett patent ska utfärdas krävs att det handlar om en ny uppfinning som är användbar och inte är uppenbar. Läkemedelsjättarnas patent brukar gå att dela in i patentfamiljer, omfattande substanspatent och formuleringspatent. Det viktigaste patentet för ett läkemedel brukar vanligen avse substanspatentet. I Europa finns möjligheten att antingen ansöka om ett patent centralt för samtliga medlemsländer plus några länder till, eller söka ett enskilt patent i varje enskilt land. Vid ansökan om ett europeiskt patent ska det finnas en full beskrivning av vad som ansökan avser, men även en sammanfattning och i det fall där det är aktuellt även en ritning. Vid ansökan utgår en ansökningsavgift samt en sökavgift. Runt 80% av alla ansökningar om europeiska patent sker på engelska. Det är dock fullt möjligt att göra ansökan med vilket officiellt språk i medlemsländerna i EU som önskas. En översättning till engelska, franska eller tyska ska dock tillhandahållas kort efter inlämningen. EPO gör vid en patentansökan antingen en sökrapport eller en utökad europeisk sökrapport. En sökrapport ger en indikation på relevansen av nyheten och uppfinningsrikedomen, medan en utökad sökrapport även omfattar kommentarer, vilket liknar en verklig utvärderingsrapport. Efter 18 månader sker en publicering. Den ansökande av patentet kan, om den vill, översätta sina anspråk till det nationella språket i varje medlemsland. Detta aktiverar tidsfönstret för att få ersättning för eventuella skador och eller en redovisning av intäkter. I en utvärderingsrapport får den sökande vanligen anmärkningar på sin ansökan. EPO kommunicerar i en text till den ansökande om vad det avser att bevilja patent för. I samband med det sker en översättning till alla tre officiella EU-språk, engelska, franska och tyska. Vanligen innebär det en översättning till franska och tyska. En nationell validering måste ske i varje medlemsland efter ett Europapatent har beviljats. Opponering mot ett patent kan ske inom en 9 månaders period från att patentet har beviljats. Skulle någon utmana ett patent innan detta har löpt ut, kan det bli föremål för en rättslig prövning om ett eventuellt patentintrång. Det sker genom stämningar, vilket kan leda till stora skadestånd för den part som gjort intrång mot ett patent. I takt med att ett patent närmar sig sin utgång förekommer det ofta att olika uppgörelser ingås mellan bolaget med patentet och potentiella utmanare. Dessa uppgörelser klargör vanligen förutsättningarna för en lansering av generika, det vill säga lågpriskopier av originalläkemedlet. Lanseringar at risk innebär att en generikatillverkare lanserar en lågpriskopia av ett originalläkemedel före patentutgången med risk för att bli stämda och krävas på skadestånd. Generikaläkemedel i USA genomgår en förenklad godkännandeprocess under namnet ANDA. Före lanseringen ska generikatillverkaren kunna visa att deras produkt har samma egenskaper som originalläkemedlet. Detta kan påvisas genom så kallade bioekvivalensstudier, vilket då innebär att prekliniska och kliniska studier blir överflödiga.
Tack så mycket Magnus, det var ett fint förklarande inslag. Jag gillar verkligen dem. Jag får faktiskt be alla tittare också att de får fortsätta skicka in så att vi kan fortsätta göra sådana där filmer. Jag känner mig helt nöjd med avsnittet, är du nöjd? Ja, jag tycker det var bra. Då kör vi tumme upp då. Tumme upp på det. Tumme upp på det och prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. Och så ses vi igen om en vecka. Vi hörs då.